Hej, välkommen till uppgift, vad är nu 6, 7 och 8 och exempel på ett linjärt ekvationssystem. Det här är en viktig standarduppgift, det handlar om att lösa ekvationssystem algebraiskt. Algebraiskt betyder alltså att man använder bokstäver och grejer, att man löser sakerna exakt. Till skillnad från de grafiska lösningarna vi hade innan som är mera liksom rita upp och hitta en ungefärlig lösning. Vi har 3 ekvationssystem, ska vi se om jag hinner få ordning på alla de här innan. Tiden tar slut, jag har 10 minuter på mig. Nu är det 9,5 kvar. Vi börjar med den första här. Minus 5x plus 2y är lika med minus 22. Minus 3x minus 2y är lika med minus 42. Jag tänker inte använda additionsmetoden. Om du inte går i min klass så är det förmodligen van vid att använda additionsmetoden. Jag kommer att använda en substitutionsmetod istället. Jag kommer göra så här. Minus 5x plus 2y lika med minus 22. Det är den ena ekvationen. Den andra ekvationen kommer jag ta gånger minus 1. Så att jag får 3x plus 2y lika med 42. Där. Och sen så tar jag och skriver om den här så att jag löser ut 2y här. Jag gör en substitutionsformel för 2y. Då får vi följande. Jag gör det här faktiskt. Jag skriver första ekvationen först. Gud vad dumt. Jag tar och löser ut 2y ur den här istället. Så får vi i rätt ordning på det här också. Löser ut 2y. Då får jag 2y är lika med minus 22 plus 5x. I första. Och i andra ekvationen så tar jag substituerar in det här. Så jag har 3x plus 2y. 2y vet jag är lika med det här. Ja, plus sätter jag en parentes runt det här för att markera att det här är mina 2y. Minus 22 plus 5x, slutparentes, är lika med 42. Där. Då har jag en ekvation här nere som bara innehåller x. Den kan vi lösa. Då tar jag pil framåt bara. Vi drar en slutsats här att det här blir 8x. 8x är lika med, får vi lägga till 22 på båda sidor för att lösa det här då. 8x är lika med 64, tänker jag, så det var ju väldigt trevligt. Och då är x lika med 8, om jag inte har fel. Så kallar jag det här sambandet här uppe för 1. Sätter vi in det här i samband 1. Då får jag 2y är lika med minus 22 plus 5 gånger 8. Det här är mitt x-värde. Så att du vet vad jag håller på med. Då har jag tagit första ekvationen här uppe. 2y är lika med minus 22 plus 5x. Och x är lika med 8. Det har vi just räknat ut. Så det här är 5 gånger 8. Vad betyder det här då? Ja, det betyder att 2y är lika med. Det här blir 40. 40 minus 22. Här 18. Så 2y är lika med 18 och det i sin tur betyder att y är lika med 9. Gött. X är 8, y är 9. X är lika med 8, y är lika med 9. Känner du osäker på ett svar här så sätt in och testa för behoven. Det är jättesmart att göra det. Okej, jag tutar på i ganska hög fart. Nu ska vi lösa den här. 6x minus 5y är lika med minus 5. Låt mig skriva upp det. Oh, hjälp. 6x minus 5y är lika med, när jag har glömt bort vad det var, minus 5. Du, jag tar fram mitt lilla papper här bredvid där det står så skriver jag av det här. 6x minus 5y är lika med minus 5. Och vi har att x är lika med 2y minus 9. Det är klart på det. Här har vi en schysst substitutionsformel att använda. Så det tänker jag göra. Skriver om det här. Skriver om den första raden bara, jag tar någon den först. 6x, det är 6 gånger parentes. Jag ska ta 6 gånger allt det här så är det bäst att sätta parentes runt det. 2y minus 9, slutparentes. Minus 5y är lika med minus 5. Vad betyder det då? Har vi en ekvation, en obekant. Det trevligt kan vi hitta vad y är lika med. Det här är alltså 12y
minus 54. Det är 6 gånger 2 i och 6 gånger minus 9. Minus 5 i är lika med minus 5. Det i sin tur betyder vad då? 7 i är lika med, så lägger vi till 54 på båda sidor. Ska visa att det här blir 49 då. Det blir, japp, 49. Och det betyder att i är lika med 7. Tar jag och använder det i min substitutionsformel här uppe. Kallar för 1, litet i. Så gör matematiker ibland när de numrerar former och samband som de använder. Då ska vi säga 1 ger oss att x är lika med 2 gånger y. 2 gånger 7 blir då minus 9. 7 kommer från 7 kommer från sambandet här uppe. Och vad blir det här då? Det är lika med 14 minus 9 och det blir 5. Så y är lika med 7, x är lika med 5. X var lika med 5, y är lika med 7. Det är lite snyggare att skriva x först och y sen. Så jag skriver den ordningen här. Okej, då har vi sista ekvationssystemet. Jag tar och bläddrar ner hit. Och sen så skriver jag upp det också. Vi hade att minus 5x minus 2y är lika med minus 58. Och 3x är lika med 51 minus 3i. Där ja. Då ska vi se om vi kan försöka lösa det här ekvationssystemet då. Här får vi trixa och joxa lite grann. Jag vill ha på något vis samma koefficient för antingen x eller y i de här ekvationerna. Jag tänker börja med att skriva om det här ekvationssystemet så att vi har någon form av standardform på det. Minus 5x minus 2y lika med minus 58. 3x plus 3y lika med 51. Alltså vi har alla obekanta på vänster sida, alla konstanter på höger sida. Oops. Så brukar man skriva. Vilken av de här koefficienterna vill jag balansera? Jag kommer balansera de här, för då behöver jag göra minst krångliga multiplikationer. Då kommer jag ta översta raden gånger minus 3. Då kommer jag bli positiv och det tycker jag om. Jag kommer ta undre raden gånger 2. Så här. Får vi någonting av det? Tiden går fort här. 8 minuter lite drygt jag uppe i. Då får vi 15x plus 6y är lika med 58 gånger 3. Vad är det? 164 får det bli. Kan det hända att jag räknar så snabbt att jag gör slarvfel? Du, jag tar fram räknaren. Ska vi se. 58 gånger 3. 174 ska det vara. Bra. Jag kollade upp det då. 174. Och så får vi 6x plus 6y är lika med 102. Okej. Och då tar jag och löser ut 6y i första ekvationen. Då får vi det här. Skynda. 6y är lika med 174 minus 15x. Och här under får vi 6x plus det som är 6y. Det vill säga 174 minus 15x är lika med 102. Det leder till att minus 9x är 102 minus 174. Jag tror att du förstår hur man gör resten här också. Jag kan säga att svaret på det här borde vara samma som i första uppgiften, det vill säga x är lika med 8, y är lika med 9. Så om du fick fram det så kan du bli glad. Nu tar tiden slut för mig så jag avslutar här. Vi ses i nästa video. Hej då!